Vi är vana att se Hanna Öberg med ett gevär på ryggen och ett par skidor på fötterna. Men hon har också lite andra talanger. Berätta, hur är det med orienteringstalangen? Jo då, men jag har sprungit en hel del orientering. Och framförallt fram till att jag började gymnasiet. Så då var det O-ringen nästan varje sommar. Och, ja, mycket orientering, framförallt sommarhalvåret. Då. Springer mamma och pappa också? Ja, då sprang de också. Det var ju som en familjegrej för oss. Att vi åkte iväg hela familjen på orienteringstävlingar och fick på så sätt spendera mycket tid ihop. Och ska man åka på O-ringen när man är norrbottning så blir det en hel Sverigesemester i husvagn oftast för vår del också. Mm. Hur många O-ringen har du sprungit? Ja, vad kom vi fram till? Det var 6 eller 7 stycken. Och den senaste? Det var 2013 i Boden. Det var svårt då, kommer jag ihåg. Ja, och jag fick springa i D18 Elit, så jag tror jag hade nog lite problem. Det är en anledning till att jag håller på med skidskytte och inte orientering. Jag kommer ihåg, det var en slalombacke där som inte var att leka med. Ja, nej, men det var ganska tufft, ja. Vad betyder orientering för dig då? Eller vad har orientering betytt för dig? Jag har alltid trivts med orienteringen och det finns ju många likheter mellan orientering och skidskytte skulle jag vilja säga. Det handlar inte bara om att ha liksom, bästa fysiken och i orientering handlar det inte om alltid vem som springer snabbast som det är i skidskytte. Att man ska inte bara åka skidor fort utan det finns ett till moment som är oerhört viktigt och jag tycker att det verkligen adderar någonting och att få liksom, ha huvudet med sig och bryta av med ett annat moment. Det tycker jag alltid har varit väldigt roligt och givande. Så på så sätt så tycker jag orienteringen har varit väldigt rolig framförallt. Men också som jag var inne på, mycket att vi har spenderat tid tillsammans med familjen och fått andra vänner som hållit på med andra saker från andra orter och sådana saker. Så att, nej, men det har funnits med mycket. Det låter nästan som du saknar orientering. Ja, men jag har faktiskt tänkt det att efter skidskyttekarriären är över så är det någonting jag skulle kunna plocka upp igen så skulle det vara att springa med lite mer orientering igen. För jag har verkligen trivs med det tidigare. Jag har ju sett dig springa lite sprintorientering i Östersund så jag vet att du kan i alla fall. Ja, men jag känner att nu har man, jag tror att jag kanske har höjt min löphastighet sen jag liksom orienterade mer tidigare. Men jag har nu inte blivit bättre på det tekniska så att det brukar inte alltid vara en bra ekvation.